Bjälkning utav ett träd är någonting utav det farligaste som kan inträffa. Alla instruktörer som är certifierade enligt Säker skog jobbar för säkra hörnet-tekniken. Och den ska jag visa nu hur den går till. Och det är det bästa sättet att eliminera risken för spjälkning. Om vi fäller med den här tekniken, alltså säkra hörnet-tekniken, och aldrig har en tjocklek på brytmånen över 3 cm, så finns det ingen risk för att träden spjälkar. Ta det försiktigt och lycka till!